Tjena på YouTube och välkommen till en helt ny video på kanalen. I dagens video tänkte jag att vi skulle gå igenom lite om, jag har ju en Facebookgrupp som kanske några av er har sett som heter Nevermind. Jag kommer länka den i beskrivningen, men jag kommer även lägga in en bild i slutet av den här bilfilmen av på själva gruppen. Och vi kommer köra en hel del tävlingar där framöver, så att vill ni delta i dem så vore det jättekul. Och vi kör ju rätt mycket olika lekar nu. Vi kommer komma igång med ett nytt tema nu framåt veckan som kommer. Och vill ni vara med på det så vore det jättekul. Och jag har inte gjort några nya videos på kanalen nu på ett tag, men det är på grund av att vi har haft lite körigt nu senaste veckan. Så att, men det kommer komma ut lite fler videos nu framöver, så ni så stanna kvar så kör vi det. Och som ni alla vet på kanalen så har vi kört lite fiske och sådana saker nu den senaste tiden innan och sånt. Men jag har tappat lite intresse just nu för det. Och, men jag ska ut och fiska lite helgen och då kommer jag spela in en liten video på den. Så att vill ni se det så stanna gärna kvar på kanalen. Och tipsa gärna era kompisar och sånt. Och prenumerera om du är ny. Så, desto fler liksom prenumeranter liksom, och desto mer vi ser att det lönar sig, så kommer vi göra mer videos och liknande. Nu framöver så har jag faktiskt på gång ett projekt som jag tänker mig att ni ska få vara med på lite grann. Och det är ju, vi har ju en husvagn som vi håller på att renovera. Och det är rätt mycket att göra. Och där tänkte jag att vi skulle göra en serie av, kan man säga. Liksom avsnitt 1, 2, 3 liksom, tills den är färdig. Och det kommer ju vara, det är ju ett ganska långtidsprojekt då, så att det kommer ju komma upp en video där kanske. Jag vet inte hur ofta det kommer komma upp, men ibland så kommer det komma upp. Man skulle kunna säga att det skulle kunna komma upp på söndagar, typ klockan 12 någonting. Någonstans där runt 12 kommer det komma ut på helgen. Så det får ni inte missa heller. Just nu är vi ute och åker lite. Och ja. Jag tänkte att vi skulle åka lite plats här där vi får lite ostöd, för det springer så himla mycket människor. Här blir det bra. Och det är jättekul också att se liksom att allting lönar sig ändå. Och jag skulle uppskatta så mycket om du kunde tumma upp videon. Prenumerera om du är ny. Slå på klockan så missar du inga notiser. Missar du inga videos som vi lägger upp på kanalen. Och ja, det kommer komma en hel del. Finns inte så mycket mer att säga. Jo, att jag är sjukt tacksam för att ni stannar kvar på kanalen. Det är jättekul. Det är även att det inte kommer så mycket videos eller gjort nu senaste tiden. Så det är jättekul att ni är kvar i alla fall. Och men det är som sagt, det kommer komma fler videos. Jag har lite idétorkar jag också för den delen. Så jag skulle uppskatta jättemycket om du i kommentarerna kunde lämna en kommentar om tips och sånt som du vill se på kanalen. Till exempel om du vill se andra challenge eller sånt. Så kommentera där nedan. Eller om du har en önskning på vad vi ska spela in, så kommentera också där. Så vore det också en underlättning för oss. För vi hade ju en liten planering då, kan man säga, en tanke på att vi skulle köra era hemligheter och berätta om dem. Prata lite om allt möjligt som just du har varit med om, som du inte berättat för någon. Och som sagt innan i en annan video, så är det ju sånt som är hemligt. Liksom, vi går inte ut med namn, vi går inte ut med någonting, liksom, vi berättar bara hemligheten. Och det som rör kring det. Och det får ni jättegärna kommentera, ni inte kommentera redan, men ni kan följa länken som jag skickar. Jag lägger en länk i beskrivningen till min Instagram. Och Instagram kan ni liksom skicka DMs liksom med era hemligheter, vad ni har varit med om. Så tar vi upp det i en kommande video i sådana fall, om det blir tillräckligt många då. Åtminstone ha kanske i alla fall minst 10 hemligheter, så 10 stycken. Så kör vi en sån. Och gilla den här videon, 5 gilla markeringar ska vi ha om vi ska göra en sån video. Så lägger vi upp den någon gång så fort vi fått in lite hemligheter. Och vill ni se andra videos, kommentera ner det som jag sa innan, så vore det guld värt. Just nu så håller jag inte på så mycket. Jag håller på att kolla lite YouTube och sånt om husvagnsrenoveringen. Hur vi ska kunna göra lättast.
För liksom det är fukt då som har blivit där fram i husvagnen. Och sen har liksom det blivit mögel inne. För jag har inte varit på en husvagn på hur länge som helst. Det är, liksom det är sen i höstas. Och det har tydligen kommit in mer och mer fukt i husvagnen. Så att det har ju kommit in i, alltså mögel på taket har kommit och ner på väggarna och sånt. Så har du några tips hur jag ska kunna göra, så kan jag i kommande videon lägga upp lite bilder och sånt på min Instagram som ni kan kolla på. Men då gäller det att ni följer mig på Instagram. För jag kommer lägga upp rätt mycket bilder på Instagram när vi kör här också. Så att liksom, vill ni se allting först så kom till Instagram. Så kommer allting läggas där. Och sen är det fram i husvagnen så är det liksom golv. Men det golvet är borta från förra ögonen. För han tog bort det för det har liksom kommit in. För liksom det regnade in i taket. Alltså där fram. Och då liksom har det runnit ner golvet också. Så tyvärr så har det golvet blivit totalt förstört där fram. Men vi har ju köpt lite plankor och sånt. Liksom, så tänkte bara skulle göra nya regler då. Och sen sätta lite nytt golv och täta runt om. Och sen då riva väggar. Alltså vi har ju rivit hela framändarna på husvagnen i riven. Så liksom där är inte så mycket att göra. Det är liksom mest där uppe. Alltså, från liksom vänster och sen bak liksom. Där ska vi riva. Och det kommer liksom ni få se liksom från dag ett liksom. För liksom det är någonting som vi kan spela in. Men jag tror det är allt för den här videon. Det blev en ganska lång video idag mot vad jag brukar göra. Men jag ville prata lite mer så att ni vet om läget. Så kommentera nedan som jag sa om du vill vara med, om du vill vad du vill se för videos, och följ oss på Instagram, länk i beskrivningen och länk till gruppen också i beskrivningen och bild efter videon släppt. Och tänk på videon så hörs vi nästa video. Hej!